En patientkurs om utbredd smärta i 7 avsnitt. Avsnitt 1. En bakgrund till allmän värk. Ja, nu har du chansen att utan kostnad gå en kurs som verkligen kan hjälpa vid långvarig smärta. Det har vi många års erfarenhet av. Men vilka är vi som leder den här kursen då? Jo, jag heter Britt Bragé och jag är legitimerad fysioterapeut och specialist i smärta och smärtrehabilitering. Och jag heter Björn Bragé, specialist i smärtlindring. En smärtdoktor, kanske inte en smärtdoktor kanske. Tillsammans har vi grundat smärtkliniker och mött tusentals och åter tusentals med svår och komplex smärta som har varit långvarig. Vi har skrivit böcker och hållit kurser ihop och vi har grundat Bragé-kliniker och dit patienter från hela landet nu söker sig för att få vård vid smärta, utmattning och ME/CFS. Ja, och nu börjar vi. I första avsnittet ska vi beskriva om just du kan få hjälp och hur det går till. Tillhör du de väldigt många som har ont på flera ställen i kroppen? Där värken kommer och går och den kanske påverkas av väder och vind, förkylningar, stress och påfrestningar. Och de läkare du har mött har kanske inte kunnat ge någon specifik diagnos. Kanske har du fått uppmaning om att träna eller gå ner i vikt. Du har fått mängder av råd och mediciner och ingenting tycks hjälpa särskilt bra. Det är dig den här kursen handlar om. Du har säkert försökt att träna men det har bara blivit värre. Vi tror också att du kan vara väldigt trött ofta. Ha magbesvär, yrsel, huvudvärk och samtidigt med smärtan i kroppen. Du kanske har fått diagnosen fibromyalgi, ryggvärk eller stressrelaterad smärta. Lite eller mycket misstro kan du ha mött och du ser inte riktigt så sjuk ut som du är. Vill du förstå vad som har hänt i kroppen? Öva mer målinriktat blir bättre. Då kan den här kursen hjälpa dig att komma tillbaka. Om du däremot haft ont kortare tid än 3 månader eller har smärta bara i ett område i kroppen eller någon känd sjukdom eller tillstånd kopplat till den här värken, till exempel reumatisk sjukdom eller nervskada vid ett diskbråck, då kommer andra kurser vara bättre för dig. Men det är aldrig för sent att lära sig, oavsett vilken typ av smärta man har, förstås. Vår kurs är förankrad i den senaste vetenskapen som de senaste åren kommit till den bestämda slutsatsen att den viktigaste åtgärden för att minska obehagen är att förstå vad som händer i kroppen när man får smärta producerad. Ja, både kropp och hjärna kan förändras hela livet. Eftersom det handlar om att få balans i nervsystem och kropp kallar vi vår metod för Body-Brain Balance. Om du har följt vår allmänna vårdkurs om smärta, och då vet du att vi ägnar inte särskilt mycket tid åt psyket utan vi betonar samspelet mellan kroppen och hjärnan som är kroppens chef. Vid sån här utbredd, spridd, vandrande smärta så går hjärnan och hjärnans arbetare, som alltså är nervsystemet, på högvarv. Då blir man efterhand öm och får ökad känslighet för alla möjliga retningar som tryck mot huden, stark värme eller kyla eller till och med ljus och ljud. Att vara i solen en vårdag kan vara en plåga. Det är det som också kallas för sensitisering, extra känslighet. Och hjärnans kroppsaktivist, som vi kallar det sympatiska nervsystemet, som man inte kan styra med viljan, för det är hjärnan som styr det. Det är på högvarv och fungerar dåligt och blir obalanserat. Stresshormonet adrenalin sprids i blodet och ut med de här sympatiska nerverna. Och man blir svettig, får ökad smärtkänslighet, hjärtklappning, pirrningar, men också spända muskler och oro. Den här reaktionen får man också vid akuta hot, när man behöver slåss eller fly. Till exempel om en tjur kommer rusande emot en.
Men om hjärnan tror att hotet blir kvar efter att det är borta så att säga ur synfältet och kroppsaktivisten därför får fortsätta och alarmera i kroppen trots att det har blivit lugnt, då får kroppen efterhand symptom som utmattning och smärta. Så är det. Anledningen att vi gör ett särskilt program för dig med sådan smärta är att forskningen de senaste åren kommit fram till den bestämda slutsatsen att den viktigaste åtgärden för att minska obehagen är att förstå vad som händer i kroppen när smärtan produceras. Bara att man inser att det är det autonoma nervsystemet med kroppsaktivisten som överdriver situationens farlighet gör ju att en del oro för de konstiga symptomen kan minska. Och då minskar också smärtkänsligheten. Ja. Och både kropp och hjärna kan förändras hela livet. Vetenskapen säger att vi är bioplastiska, vilket betyder formbara, ungefär som modellera som aldrig stelnar. Nu när man har kunnat konstatera det i forskningen har man också förstått att det är något vi kan utnyttja för att förändra sånt hos oss som inte fungerar så bra. Ja, och jag kommer att leda övningar i varje kursavsnitt. Och med de här nya kunskaperna så kommer vi att kunna tillämpa dem så att man får mindre kroppsliga besvär och smärta. Allt fler forskningsresultat visar ju nämligen att det är på det sättet. Ja, och en sån där forskningsrapport som jag läste nyss har tittat på käkledssmärta. Och resultatet blev att smärtproblemen minskade tydligt bland patienter som också fick utbildning jämfört med de som inte fick det. Och en annan rapport från Australien har visat att smärtutbildning är lika effektivt som intensiv fysioterapi vid ryggvärk. Och det där är ju bara några exempel. Det finns många sådana forskningsrapporter. Absolut. Att kunskaper hjälper gäller förstås all smärta. För då lär man sig vad man kan klara utan att man behöver vara rädd. Och det dämpar efterhand spänningen i kroppen och smärtsignalerna. När du har genomfört den här kursen har du de kunskaperna som behövs för att starta ditt tillfrisknande. En viktig del av utbildningen är att du bidrar själv genom att observera kroppen och smärtan i olika situationer. Det ska göra dig säkrare på vad hjärnan och kroppen vill säga dig i den konkreta situationen. Och efterhand kan du då få ta kontroll på smärtan. Det är också viktigt att du följer övningarna i kroppslig självreglering i rätt följd. För efterhand så lär du hjärnan att situationen som den tror är farlig i själva verket är trygg. Så vi tycker att du ska göra övningarna i 5 dagar i följd innan du går till nästa avsnitt och nya övningar. Då blir resultatet mycket, mycket bättre. Det vet vi av erfarenhet. Så ta nu fram papper och penna eller anteckna i din mobil och gå till observationsövningen. Och unna dig chansen. Unna dig chansen att bli bättre. Metoden är testad på hundratals patienter. Ja. Lycka till! Det här kommer att bli bra. Och vill du veta mer om vår klinik då kan du gå till hemsidan www.brage.se. Tack för den här gången.